Teknikföretagen presenterar idag sin konjunkturbarometer för årets första kvartal. Vi kanske ska börja med att påminna om hur det såg ut i slutet av fjolåret när vi då presenterade en konjunkturbarometer. Då hade vi ett stort och brett fall i order. Vi kan nu se konsekvenserna av den utvecklingen, det stora fallet. Vi ser att produktionsvolymerna har minskat över ett år med på ett år 8,5%. Vi har där väldigt stora nedgångar på bilindustrin, på maskinindustrin och på metallvarorna som är de många leverantörerna till industrin i övrigt. Här är då nedgångssiffrorna mellan 10% och 20%, högst för bil- och transportmedelsindustrin. Efter ett sådant kraftigt orderfall som vi hade under fjärde kvartalet så blir också konjunkturläget fortsatt svagt. Och vi kan nu konstatera att det är lika få företag som under fjärde kvartalet i stort sett som rapporterar att de har en bra utveckling av kapacitetsutnyttjandet. Förra kvartalet var det 23% av företagen, nu är det 24%. När det gäller behovet av arbetskraft så är situationen precis likartad. Vi har nu bara 7% av företagen som rapporterar brist på yrkesarbetare. Ett kvartal tidigare var det 6%. Bristen på ingenjörer och tekniker är högre. Nu är det 17% jämfört med 15% under fjärde kvartalet. Men alla de här tre siffrorna, bristen på yrkesarbetare, ingenjörer och situationen när det gäller kapacitetsutnyttjande, är siffror som är mycket lägre än vad de brukar vara i en normal lågkonjunktur. Enda liknande nivåer som vi har under senare år det är efter det stora raset 2008-2009. Så vi har alltså konjunkturläget under första kvartalet är en fortsatt lågkonjunktur. Vi har en låg efterfrågan inom industrin. Hur ska det då gå framåt? Ja, då tittar vi på orderutvecklingen. Och nu har vi inte alls det omfattande fall som vi hade under fjärde kvartalet, men vi har en fortsatt nedgång, men en nedgång som inte alls är lika kraftig som den var för ett kvartal tidigare. Tittar vi på exporten, som är det som betyder mest, så kan vi konstatera att 5 utav de 8 branscher och grupper av underleverantörer som vi har inom vår del av industrin, där fortsätter ordna att falla. Undantagen är bil- och transportmedelsindustrin som rapporterar lite högre ordervolym på export, och vi har också en ganska rejäl uppgång när det gäller leverantörer till tele- och elektroindustrin. Går vi över till hemmamarknaden så är siffran ännu lite dystrare. Vi har där 6 av de här 8 branscherna och grupper av leverantörer som rapporterar fallande order. Så situationen är följande. Vi har ett fortsatt lågkonjunktur. Vi har fortsatt minskande order, men inte alls i den omfattning som vi hade tidigare. Och det här talar då för att vi är på väg in i ett stabilare konjunkturläge, men det är en stabilitet i botten på en lågkonjunktur.